It's your birthday, bitch! Woo! Bella är inte riktigt van vid vloggandet. Jag tänkte jag skulle ta tjejerna till ett ställe som heter Hustle & Flow här. Men såklart så är det stängt. Det är mycket som öppnar typ så här efter lunch. Så jag tänker att vi ska åka till ett annat ställe. Ni kommer älskar det. Men först så måste vi ta en taxi. Stopp! Let's go everyone! Jag har tagit tjejerna till ett ställe som heter Beatty. Här har vi varit förut, jag vet inte, ni som följer mig på Instagram kanske känner igen det. De har sjuka så här brioche-mackor med typ räksås och avokado. Alltså det är så sjuka grejer, de har pannkakor och allt möjligt. Ni kommer inte bli besvikna, tjejer. Skålgänget, alltså det här är inte alkohol, det här var vad sa han, morot och vodka. Bra. Mm. Ja, jag tål inte mandelmjölk. Oj då. Lägg av. Det är nu Sandra back. Hej, gänget. Vad säger man? Bienvenidos. En Mikasa eller någonting. Kom här nu så ska ni få se hur vi bor. Vi har hyrt en jättefin lägenhet. Ni vet ju Kenan som är min kompis härifrån. Han säljer lägenheter och är asgrym. Han har hjälpt oss med den här lägenheten och nu ska ni få se. Kom, kom, kom. Så vi går rätt in. Här är ju köket. Ett mysigt litet kök. Som jag och tjejerna kan vara i. Jag tänkte vi ska göra lite tacos och sådana kväll. Jättebra idé. Jättebra. Ja, så det här är köket då. Sen vardagsrummet. Jättemysigt inrätt. Varmt. Och väldigt familjigt och härligt. Här har vi köksbordet och om ni följer med hitåt så har vi ett sovrum. Två enkelsängar. Jättemysigt. Men Sandra, tänkte inte du på det när jag bokade så här att du var fan, varför är det så många rum? För Sandra hade ingen aning om att Bella skulle komma. Så trög som jag är, gjorde inte det. Nej, jag fattar. Jag tänkte gud vad lyxigt. Här har vi ett jättefint badrum. Superfint badrum, jättefärskt och läget på den här lägenheten är ganska bra. Men när man bor i Marbella så måste man typ ha bilen då, men det är jättefint. Och här har vi ett till sovrum. The master bedroom. Nice, och vi har ett till badrum här. En lite mindre toalett. Jag tycker faktiskt att den här lägenheten var asmysig. Vad tycker ni? Ja, gud ja. Påskafton är här liksom. Jättemysigt. Det var det inget. Här ska vi hänga i en vecka. Oh my god, jag måste se terrassen. Kom. Just det. Kolla. Oh my god. Jättefin terrass. Här kan vi chilla på morgnarna. Äta frukost. Här kan vi också äta middag på kvällarna. Äta frukost. Jag tänkte typ att jag ska komma ut på morgonen och göra lite yoga. Jag blir en yogatjej. Ni vet när man åker utomlands där. Wow. Hoppy yoga. Ja. Alltså wow. Och sen så har vi våra fantastiska byggarbetare på andra sidan. Nej, det ska jag bara. Så där gör vi inte. Nej, vad fan. Nu. Nej. Ja. Hur svårt ska det vara?
Nu. Nu? Nej. Så. Jävla skitnyckel nu. Får jag testa? Ja. Kom igen. Vi vill bara gå till poolen. Oj. Alltså, okay, men nej, nu måste jag också testa. Nu får jag damp här. Följ den här. Följ den här. Okej, vänta. Va? Följ upp här. Va? Det är fel dörr. Vill du bara se oss? Ja. Jaha, är det här också? Ja, här är den ju. Fan vad gött. Det här är rätt dörr. Ja. Men fel pool. Oj, vad härligt gänget. Wow. Hade ni badat? Ja. Det är lite kallt. Jag tänker man hoppa in med kläderna. Fan vad gött. Oj, här var också jättefint gänget. Alltså jag är svag för vackra utsikter. Sandra. Sandra, jag tror att du har glömt något. Va? Jag tror att du har glömt något. Your swimming glasses. Nej. Wow. Från förra året. Åh, de är till och med lite använda. Åh, gulligt. De är helt såsiga av typ människosvett. Bumerang. Vad sjunger du? Jag tänkte att jag skulle packa upp lite grann. Jag ska vara helt ärlig, jag ska inte ljuga och säga att jag är alltid den som packar upp när jag kommer fram. På mina resor, det är jag inte. Jag är ju äcklet som låter allt vara i väskan. Jag orkar inte bry mig. Men den här gången tänkte jag faktiskt att jag ska packa upp allting. För jag och Sandra, vi delar garderob. Och då blir det mycket lättare för oss att välja och vraka när vi har allting upphängt. Och sen ska vi ändå vara här en vecka nu. Och då är det lika skönt att bara veta vad är smutsigt, vad har vi använt, vad finns kvar. Så det tänkte jag göra. Och jag är så trött. Alltså jag har inte sovit på 2 dygn. Jag är jättetrött. Men jag ska göra det här. Sen så tänkte jag att vi skulle åka till mataffären och handla lite mat och fylla kylskåpet. Även om jag är pisstrött och bara vill lägga mig i soffan. Och sen ikväll har vi blivit bjudna på grill av Kenan och hans tjej. Så då ska vi dit, sitta på deras uteterrass och grilla. Och bara umgås och njuta av varandras sällskap. Alltså det hände en liten konstig grej nu när jag kom fram till flygplatsen här i Malaga. Det var att så fort jag hade landat så sträckte jag mig efter min telefon i väskan. För att min hjärna tänkte att jag skulle ringa Oliver och berätta att jag hade kommit fram, att jag hade landat. Och när jag sträcker mig efter telefonen så tänker jag att nej, det kan jag inte göra. Och det är inte så konstigt egentligen kanske. Alltså, det var ju länge sedan jag reste utan honom. Men så började jag typ skratta för mig själv. Det var bara så himla konstigt att jag tänkte på att jag skulle ringa honom. Så jag ringde honom. Nej, ska jag bara. Det gjorde jag inte. Ja, det var lite mindfuck. Jag stod där och bara, vänta nu, vänta. Det går ju inte. Jag vill leva la dolce vita, oh. Jag vill leva la dolce vita, oh. Alltså det här är så gulligt, kolla. Jättefint sätt. Det här kommer ni ihåg från halen jag hade med Chiquelle. Och sen en topp till. Och jag ser som den där emojin, den där röda dansemojin. It's so cute and stuff. It's so freaking cute. Alltså jag har typ inga trosor med mig. Alltså jag måste åka och handla trosor. Jag vet inte vad det är med mig och trosor och strumpor. Alltså strumpor tappar jag bort. Jag har aldrig några kvar oavsett hur många jag köper. Varken Bella eller Sandra har varit i Marbella innan. Och jag har ju verkligen byggt upp alltså spänningarna för dem och berättat om allting man kan göra, alla matställen man kan besöka. Vi ska upp till berget och promenera, se på solnedgången. Jag har inte varit på några beachclubs här, så det ska vi också göra i veckan. Sandra fyllde ju år nu den 27 som var. Och vi har inte kunnat träffas allihopa och fira henne, så att tanken med den här resan är ju att vi ska typ fira Sandra. Så vi ska på beach club, vi ska på strandfest, vi ska äta middagar, vi ska klä upp oss. Det kommer bli så kul. Alltså det är inte bra att man ger folk förhoppningar sen innan en resa, för att blir det inte som de tänkt. Eller som man liksom har hypat om, då kommer de ju inte tycka att det var bra. Sandra. Ja. Kom. Jag pratade precis om så här, hur jag bara har byggt upp era förväntningar för den här resan. Alltså jag har så hypat upp Marbella jättemycket. Vad har du för förväntningar? Du har inte varit här.
Jag har inte varit här, men alltså, nu är ju mina förväntningar ganska höga. Ja, precis. Men hittills är jag inte besviken. Så att nej. Jag tänker fest, god mat, sol, socialt. Så fel. Oj, jag skojar bara. Ja. Det var lugnt. Så rätt, gumman! Yes. Så rätt. Ja, går det bra här? Det går bra, jag är strax färdig. Oj, vad duktig att de hänger upp och håller på. På resedagen också. Ja, jag tänkte att jag gör det nu och sen så slipper jag göra det sen. Så, jag är klar. Jag måste bara visa er de här superfina bikinisarna jag fick precis innan avresan. Det här är en skitduktig tjej som heter Felicia. Hon heter FL Swimwear på Instagram. Det här är inget betalt samarbete. Jag vill bara tipsa om att hon gör superfina bikinis. Och varför jag vill tipsa om henne, det är just för att hon syr allting för hand. Hon trycker sina egna print. Hon syr för hand efter varje beställning. Allting är handmade och så, så himla fint. Och kvaliteten på de här bikinisarna, må jag säga, är helt jävla otroliga. Finns i så många olika färger. Så många olika modeller. Thank you so much, Felicia. You're a star. Så jävla driven, jag älskar det. Jag och Sandra har tagit oss till Mercadona. Vi tänkte fylla på kylskåpet med lite frukost. Så vi kan ha lite lunch, vi kan laga ägg hemma. Så vi ska handla på oss en hel del. Häng med! And don't go wait until the morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Det här vill jag äta hemma. Oh my god. Det är tonfisk här i. Vi har fått ett önskemål från Bella att köpa Coco Pops. Det finns inte, så jag får ta det som kommer närmast. Hoppas hon blir glad. Get away from the drinks and chatter. Haven't said a word, but it doesn't matter. Feel the air getting thinner. Vi har köpt allt från bröd, ostbågar, flingor, tonfisk empanadas, grönsaker, frukt, massa till frukost. Sen har vi köpt lite tortillas, ägg och sånt så vi kan göra lunch. Jättemycket bär, ballerina kex såklart. Vi var inne i en svensk butik, jag blev överlycklig. Vad kostar en crème fraîche där liksom? 70 spänn. Och sen så vatten och honung, nej, vattenmelon. Och det blev 1000 spänn. Ja, det är sjukt. Det är sjukt, riktigt bra jobbat. När vi bodde här hela mars förra året så provade jag empanadas med tonfisk. Alltså det var så gott. Grillningen är ikväll klockan 8, men jag är redan hungrig nu och jag tänkte att jag skulle smaka lite grann. Frågan är om jag ska lägga den i mikron eller om jag ska köra in den i ugnen. Mikron. Jag är mikrotjej. Ja, vi kör, det blir mikro. Du måste smaka, Sandra. Titta här, Sandra. Alltså det är så såsigt och gott. Är det tonfisk? Ja! Lukta. Ja, alltså det luktar gott. Absolut, det gör det. Det ser ut som att det skulle vara något sött. Så, då gör jag så. Bra, rättvist. Helt rätt. Det här är till dig, Julia. Nej. Ja, skärpning. Oj, lite såsigt. Som väntat. Alltså hur gott kan det vara med en så här... Men det är bara nice. Färdigköpt mikrad laxpaj typ. Ska du säga, du äter snabbnudlar hela tiden. Men det är inte sant. Laxpaj, tonfiskpaj. Och sen det här ska man ju ha typ när man grillar, bara vid sidan av. Wow. Jättevarmt. Ja. Okej, okay, we're back. Mm. Vad säger hon? Jag hade kunnat köpa det. Ja. Mm. Men det är typ nice, om man grillar är det nice att ha vid sidan av. Mm. Om man inte orkar laga mat är det asnice och bara värma mikron så här. Mm. Men du fattar varför jag är skeptisk. Ja, eller? Lite. Det är så otippat bara. Ja. Men det var gött. Ja, det var gött. Fan, vad gött. Ja. Vad gött va. Nej, det var så gött. Empanadas.
Vi är på väg till några kompisar nu. Vi ska ha lite grillhäng, lite mys, massa mat. De har en jacuzzi på balkongen och vi ska bara ha det jävligt gött. Jag måste bara visa hur det ser ut här. Alltså de har sjukaste utsikten vid deras dörr och sen uppe från balkongen. Kolla här. Så här ser det ut när man kommer hem till dem. Oh my god. Det här gör ju att jag blir motiverad och inspirerad till att själv vilja bo här. Inte på heltid, men att ha någonting eget. Bo bland palmerna. Fattar ni eller? Nu går vi in. Hej! Hej älskling! Åh vad du är söt! Oj vad du är söt! Herregud! Hej! Nej men, vad har du där? Vad har du där? Oj! Oj! Oh my god! Hey. Oh my god! De bor så himla fint också. Kolla! Wow! Oh my god, men seriöst! I stand by you when you're falling, when the river is calling. Said I love you forever. Den här utsikten. Ja, den är fin. Det har du gjort bra. Ja, verkligen. Det här är min kompis Kenan. Som jag har pratat om i bloggen idag, men ni har inte fått träffa honom. Ni kan följa mig. Nej, ska jag. Där kom den. Kenan bor, hur länge har du bott här nu? Nu 2 år. 2 år. Och hur länge har vi känt varandra? Ett år. Och här står vi. Äntligen. Du har typ såhär tjatat om arbetet i... Jag vet. 4 månader. Jag vet, och jag sa det nu när jag kom hit att det är den här utsikten och det här som gör att man blir inspirerad till att vilja ha något eget. Ja. För det är så jävla fint, jag har lätt kunnat bo här. Så när fixar du? Efter sommaren. Fram med cashen bara, antar jag. Efter sommaren. Ja, det blir jättebra. Lite mer samarbete än sådär. Ja, exakt. Jag måste göra några till, vad heter det, Hans. Hans. För att jag ska kunna ha råd med det. Stand by you when you're falling. When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together. Yeah. Ja gänget, vilken trevlig kväll vi har haft. Vi har grillat, vi har lyssnat på musik, vi har umgått. Och nu är det dags för oss att sova. Det känns som att jag inte har sovit på typ 4 veckor. Jag är så jäkla trött. Godnatt och följ oss i nästa vlogg. Då kommer vi ha så mycket roligt. Och vi har planerat så mycket roliga grejer vi ska göra. Så ni måste följa med. Godnatt tjejer. Ha det gött. Drömsätt. En fuck you all. Bye.